I den här filmen ska jag visa hur man väljer vilka texter man vill söka i. Här uppe finns ett fält där det står att 22 korpusar är valda. Och det är då alla korpusar som finns. Och det innebär att vi har texter som omfattar 3,34 miljoner ord. Och här kan man då själv gå in och välja vilka texter man vill söka i. Om vi bara börjar med att göra en sökning på till exempel, vi kanske är intresserade av olika sätt att bilda plural av ordet lärare. Om man då skriver in den här delen och sen markerar här att det är början av ett ord, så kommer vi då få träffar på alla möjliga olika ändelser som kan förekomma efter det här med alim. Och vi kanske kan höja antalet till 100 här. Om vi nu då söker på det här sättet, så ser vi att det då dyker upp väldigt många former här som är vokativ och att de allesammans kommer från Bibeln. Och de kanske vi inte är så intresserade av, utan vi är mer intresserade av pluralformerna som vi då ser att det finns gott om här. Och då skulle vi kunna välja bort Bibeln genom att öppna här och ta bort där Bibeln på det sättet. Sen kanske vi också tycker att Wikipedia inte känns så seriöst. Så då kan vi ta bort Wikipedia också. Och sen kanske vi tycker att radio, texterna från utlandet inte är så intressant, utan vi är mer intresserade av texter som förhoppningsvis är mer producerade i det somaliskspråkiga området i Afrika. Så att på det här sättet så kan man göra ett mer medvetet val av texter som man vill söka i. Nu blir det ju betydligt mindre text. Nu blir det bara 1,2 miljoner. Men det kanske inte är något fel, för då blir det ju lite lättare att läsa igenom exemplen. Så en ny sökning nu då ger 62 träffar. Och det vi ser här då är ju att vi har pluralformen med alimin. Vi har femininformen med alimat. Lite ändelser på och så vidare. Och de här formerna orkar man då kanske läsa igenom och säga, utvärdera manuellt. En annan möjlighet är ju att man bara till exempel är intresserad av skolböckerna, och då är det faktiskt så att när det finns en liten sån här pil så kan man öppna och se att det då finns många olika skolböcker. Och man kan ta bort alla markeringar om man bara vill välja några få skolböcker. Vi kan ju säga att vi bara är intresserade av skolböcker i somaliska språket, och så kanske vi är intresserade av språkvetenskapliga texter. För nu kanske vi då vill söka på någonting som har med språk att göra. Så med de här texterna så kanske vi nu vill söka på det här med adjektiv, eller vad det nu används som, till mame och alla böjda former. Så att vi skriver bara till mam, så får vi då träffar på böjda former också. Och detta är vad vi får. Här är lite skolböcker, ännu mera skolböcker. Och vi hade kanske bara 100 träffar per sida. Kan vi öka det till 500, så får vi alla på en sida. Sådär.
Vad har vi sen? Sen har vi då efter de skolböckerna där så har vi då språkvetenskapliga texter. Och sen har vi ytterligare skolböcker. 2010 Hargeisa och 2006 från Etiopien. Här kan man då studera och se om olika typer av texter använder det här på olika sätt. Som ni ser här då så får vi ganska många verbformer också. Det kanske vi inte är så intresserade av. Så att, men här nere. Ja, här är det ju det här med lärarhandledning. Så att här verkar det ju inte som vi har något som betyder adjektiv. Men på det här sättet då så har vi i alla fall gjort ett aktivt val av vilka texter vi vill undersöka. Det tror jag får räcka för den här filmen.